Vi ska prata om någonting som är sexigt för sådana som oss som är amatörer, och det är så här, infiltratörer, alltså människor som då tar på sig att infiltrera kriminella gäng och då lämna information till polisen. Du har väl varit delaktig i sånt här? Ja, absolut. Det är den verksamheten jag jobbar med. Jag har ju aldrig jobbat som... Ja, så informatör och infiltratör, det är ju civilpersoner så att säga. Är man polis och jobbar med att infiltrera, då är man undercover. Det kan inte, skulle aldrig kunna göra. Jag ska ju eyeballa alla jävla hela tiden. Så det skulle inte funka. Eyeballa, vad är det? Jag med att man stirrar på folk. Ja, men det är ögat dessutom. Ja, det är märkligt, ja. Men det är ju farligt. Alltså så här är det. Det är ett antal människor. Jag har själv haft en infiltratör som blev mördad. Så att det är inget att sticka under stol med. Det är riktigt farligt. Är inte det olagligt också, infiltratörer? Infiltratörer finns inte officiellt i Sverige. Att, det är ju intressant. Så att folk kommer till er och säger så här, jag vill hjälpa er och jag vill infiltrera det här gänget. Då får de egentligen inte göra det då alltså. Det funkar inte så. Det är åt andra hållet. Man söker upp de här personerna. Och sen vem söker man upp då? Man söker upp personer som under lång tid kan kanske bidra med någon form av information. Man snärjer in dem genom att exempelvis göra agentromantik. Man tar möten nattetid i något gammalt sunkigt industriområde istället för att se till någonstans dagtid. Så det är en förförelseakt lite grann? Absolut. Men finns det något... Förlåt mig, men jag tycker det är spännande att man då så här, lite spelar på deras naivitet kanske. Ja. Om de får träffa oss en snut nattetid i ett industriområde, då kommer de att falla här, fast det är livsfarligt. Ja, men exempelvis om man ska visa foton på folk istället för att ta fram passfoton på 5 pers, så ser man till att kanske ha spaningsfoton på dem istället. Det tar längre tid, men det är coolare att visa upp spaningsfoton än någon jävla passfoton. Tage, nu har vi en liten lista här. Ja. Vi tänker att du ska lista då världens vassaste infiltratörer. Hey, vi kör igång direkt med nummer 3 på listan. Andrew Di Donato. Han är en infiltratör som jobbar mot Gambino-familjen i New York under ganska många år. Men jag känner en viss respekt när man börjar infiltrera mot en maffiafamilj. Ja, det känns ja. Det är på riktigt. Fick dit och på ganska många. Jag tänker inte gå in på så mycket detaljer. Men vad är det med skyddad identitet nu då, eller? Ja, alltså det är det som är grejen i USA. Därför att de personerna som är ganska framgångsrika, de lever inte alltid med skyddad identitet. De här som jag nämner nu är personer... Den nästa på listan. Det är jag vill säga att min polare var mygga. Nej, men det där är min jättenära vän. Ja, så fick du det sagt. Ja, men det är sjukt. Kenny, ni ser, alla känner Kenny. Är det nya skrytet nu? Humble brag att man känner en infiltratör. Jag har känt Kenny i många år. Och Kenny. Han bodde i LA nu och han flyttade till Chicago. Men han var ju wired. Alltså, han hade ju... Tråd, mikrofon. Ja, ja. I hur många år som han sänkte... Han lever ju inte skyddad identitet på det viset. Nej. Och det beror på att FBI har helt enkelt kontaktat... den här familjen då sagt att är det så att han stryker med att ni mördar honom så kommer ni få ett helvete för att prata. Sen är det väl också att många av dem han skvallrade på sitter inne. Så att ja, men det roliga med Kenji som vi vet är förstås det att han var en av Orange Countys absolut största kokainlangare. Och blev ju kontaktad av FBI som sa det att det finns en kartell som är ute efter det. Tvättade han ju pengarna, han blev en av världens största porrfilmsproducenter. Känns det ja, det blev han också. Den pengarna tänkte där. Jag ju hoppa över. Resa, ja. Det som är intressant däremot är att efter man gjorde tillslag mot de här familjerna det är Lucchese och Colombo-familjerna som fick han behålla 10% av allt som beslagtogs när det gäller fastigheter och kontanter. Det är bra. Nummer 1 tar det. Det är ganska bra. Och lyssna på det här namnet. Frank Calabrese Junior. Det hörs ju direkt. Det här är en maffiakille. Han känner faktiskt jag. Nej, det gör du inte. Han tillbringade 6 månader i ett fängelse med specialutrustning. Det är något vemodigt att se Tage läsa på korten. Ja, jag måste ju göra det. Ja, men det är lite vemodigt. Men det är intressant. Han satt i fängelse frivilligt. 6 månader satt han på kåken. Han var hela tiden bandad. Mm. Det intressanta var att, och det tycker jag faktiskt är intressant, den första han satte dit åkte på livstid. Den personen kom aldrig ut från kåken, han dog på kåken. Den personen hette Frank Calabrese senior. Han satte dit sin farsa. Och jag frågade honom, varför gjorde du det? Då sa han så här, det var ingen bra pappa. Han var ingen bra pappa. Ja, bra.